Jag heter Hanna Dorsin. Jag är 40-ish och jobbar som skådespelare och undersköterska faktiskt. Det kommer sig att man tröttnar på frilanslivet. Man inte vet om man har ett jobb imorgon eller någon gång överhuvudtaget. Och då utbildar man sig till ett annat yrke, till exempel undersköterska. Jag gjorde det i 1,5 år och undersköterskor behövs jämt. Så då vet man att även om jag inte har ett skådisjobb så kan jag alltid, ja, jag jobbar på en avdelning på Karolinska. Då kan jag ringa dit och fråga om de har något, för där kan jag vara timmis typ när som helst. Just nu så gör jag mycket röstjobb. Grotesco går ju just nu på TV, så att det är mycket liksom intervjuer och sånt kring det. Sen så ska jag och de andra tjejerna i Grotesco dela ut pris på någon idrottsgalan, tror jag, i januari. Så det håller vi också på att jobba lite med. Sen kanske vi har lite egna projekt också, tjejerna i Grotesco. Vad gör jag mer? Ja, men lite provfilmningar och sånt. Ja, det är ju såklart jättekul och viktigt. Framförallt det här att man ska kunna skämta om vad som helst. Även jobbiga saker. Till exempel som patriarkatet, som jag drar till med bara som av en händelse. Eller flyktingkrisen. Det är väl de avsnitt som har fått mest uppmärksamhet i liksom politisk mening. Jätteviktigt att kunna skratta åt eländet. Jo. Och på det sättet också lyfta frågan. Jo. Så det är där känner man att man gör en insats faktiskt. Otrolig, överväldigande. Vi är ganska chockade allihop över att det har gått så bra. För ja, som de flesta vet som har filmat, så när man står mitt uppe i en process så vet man ingenting om vad som egentligen kommer funka. Och sen när det sänds eller visas på duk eller vad det nu kan vara, så om det blir en sån fantastisk respons som vi har fått, så är man helt liksom bara i chock. Och det är ju fruktansvärt roligt såklart. Ja, som jag lite smög in där i början, så kanske jag och de andra tjejerna i Grotesco fnula på någonting. Så det är jag, Emma Peters, Emma Molin och Anna Vnuk som nog vill göra någonting ihop. Men vad det blir, det säger vi inte. Ja. Ja, mitt mesta tips är nog att såklart, om man har fått en förelagd text, läsa på ordentligt, men sen kunna lägga bort den och köra sitt eget fast med det i ryggen. Så att det inte blir för stolpigt. Och jag tror att man ska försöka, det beror ju såklart på vad det är för roll och sådär, men försöka köra med egna ord fast samma andemening liksom. Och vill den som filmar ha precis som det står, så säger ju den till och då kör man det. Men det bästa är egentligen att vara sig själv då och köra den texten som man har fått. Ja. Så brukar jag göra.